Men de marsjerer, orkester som marsjerer. Ja, men det buekorps jo det, men det jo ikke det, for orkester jo med i, altså, og det det siste ordet. De spiller noe. Derav orkester. Ja, men i hvert fall det orkester da. Det var veldig nære med hvilket instrument de spiller. Og dette, nå merker jeg at vi veldig, veldig dumme. Ja, det veldig, veldig nære. Ja, ja, vi alle har gitt oss opp nå. Men hvorfor spiller du svenske? Nei, det var ikke svensk. Nei, det var nasjonalt. Det var nasjonalt. Russisk, og hva det var det? Men jeg tror ikke dere klarer å gjette dette på 20 spørsmål. Jo, vent litt nå da. Det er veldig for mat. Si det første bokstaven, mener jeg. Si det første bokstaven da. Det jeg kan si at når dere sier det ordet, så høres det ut som en vits. Oh, ja. Jeg har en kollega som har brukt dette som et tullorkesternavn på en måte. Så gøy. For en gøy kollega du har. Ja. Før kan du ikke si den første bokstaven da? Hvis jeg sier den første bokstaven så ryker jo pokalen alle over. Ja, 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 den har vi tatt. Det er flera kärlekshistorier finns med här också. Ja, det är den enkla grunden för vad som sen händer. I en bok som blivit film med Robert Redford. Och en ny med Leonardo DiCaprio. Vi kommer att träffas tre gånger och resa ihop genom den stora Gatsby i nyöversättningen. Vi går över till nästa uppgave som har sänt oss från Kari Biset West. Nej, det var en del av adressene, må jeg ikke si. Det var i Oslo. Tannregulering. Tannregulering. Og dette også konkret. Ja! Dette rett og slett fra metallrike. Nå det sammensatt av to ord som hver for seg ikke har noe i seg. Men sammen det metallisk. Vi skal ikke til heavy metal, vet du. Det høres ut som det at du kom fra P3, det var det, ja. Det så lett at det nesten sånn tullemetall? Nei. Det metall som for evig, det henger på en kraftig pynt og glede. Det var vel ordet glede som stakk litt ut her, som jeg ikke hadde lyst til. Fotoalbumet. Då inte av så himla fin familj, men rörde mig lite. Jag känner igen mig mycket av det här. Jag etableras redan på de första sidorna faktiskt. Ja. Romanen, den heter alltså Den stora Gatsby. Och hörni, vem är han? Denne Gatsby som alltså bor på Long Island med stort hus. Berättaren skildrar ju honom till en början med ett visst förakt. Med ett visst förakt för det här enorma huset som är en kopia av ett rådhus i Normandie, tror jag han skriver någonstans. Alltså att det är ett, det är vulgär rikedom. Men så här står han så småningom och tittar. Det är som nästan en levande människa. Ja, det är ju i början så får man med enorma festerna. Och han själv tar inte del av de här festerna, Gatsby. Och ingen vet någonting om honom, så snacket går. Det är någon som säger han har dödat en man. Och det här väcker avskyn också. Och är han en bootlegger? Eller vad är han? Eller jobbar han med olja? Vem är den här mannen? Han är ju knappt 30 ens en gång. Nej, han är inte det. Nej. Och väl... Jag är en av de få ärliga människor jag har känt i mitt liv.
Ja, det där är en livrerad. En livrerad, vilket en livrerad faktiskt. Tror vi på den? Nej, vi gör väl lite. Jag tror inte han är som själv. Nej, eftersom man samtidigt skildrar liksom en verklighet där allting bara glider och glider och glider och man vet inte riktigt vad man har nu. Nej, liksom, men man kan säga att en av de fyra karaktärerna i boken och det visar sig som på något sätt försöker hitta rätt moraliskt och i sig själv. Och ja, alltså jag är inte så himla säker på att han försöker. Jag uppfattar honom mer som oerhört passiv, han flyter med, han låter saker och ting hända. Han iakttar och ser, han är nästan enbart en iakttagare. Nej, jag nickar alltså. Men jag undrar också över de första raderna i den här boken. De första raderna i en bok är, som ni säkert författare vet, väldigt viktiga. Vad tycker ni om starten? Den måste jag säga, den är jag inte särskilt imponerad av. Det här säger, i mina yngre och känsligare dagar fick jag ett råd av min far som allt sedan dess har funnits i mina tankar. När du får lust att kritisera någon, sa han, så kom ihåg att alla människor i världen inte har fått samma goda förutsättningar som du. Jag tycker det är en briljant mening och en sammanfattning av Amerika idag och säkerligen på den tiden. De rika någonstans lever i illusionen att i vårt land har vi alla samma förutsättningar. Och det passar ju väldigt bra. Minnesota med rik mamma och alkoholiserad, snart arbetslös pappa. Han levde liksom i den rika Sverige, men var också en outsider där. Och under sina 44 år på jorden hann han både nyta begreppet jazzåldern och bli en av 1900-talets betydande författare. Och det finns många, många historier om honom. Han ordnade spektakulära fester, kokade gästernas klockor i tomatsås, sägs det. Alltså levde i ett kändisäktenskap med Zelda Fitzgerald, och när han fyllde 40 gjorde New York Post en beryktad intervju med honom. Roberta Vinci, Nika Tsivulkova 2-0. Мне хватило англичанки, не пустили ее по недосчетному зону. En väldigt fin låt tycker vi som heter One Less Bell. See you.
närheten av det blir mer. Och visa ja, och behandla som ett husdjur. Ja, just det. Och sen skickas ut igen med nanny. Hon är i någon mening både förtvivlad, attraktiv, tilldragande, kokett, lite hånfull. Nej. Jag upplever det, tycker jag. Du tycker inte du? Nej, för mig så är hon flaxar omkring, men hon vet precis vad hon håller på med. Ja, hon vet precis vad hon håller på med, för det är hennes enda chans att överleva. Det finns ett annat citat också. Ja, om, ja, det här när hon säger om sin dotter, hon förbannar nästan flickan. När hon säger att hon har fått en dotter, så ja, nu hittar jag inte det citatet, men så säger hon, jag hoppas att hon blir, att hon växer upp och blir en idiot. För det är det bästa hon kan. Ja, det är det enda en kvinna kan vara i det här samhället. Det finns ett annat känt Fitzgerald citat där han säger, de rika är inte som de. Det tror jag det här paret Buchanan illustrerar med högsta. Man kan, som Nick upplever, man kan umgås med dem och vara i samma kretsar, men du är aldrig en av dem. Liksom. Nu är det så att Daisy kommer vi att få följa, kan jag avslöja. Det kommer att bli mer om Daisy redan nästa vecka. Som sagt, han ska hänglås på båda sidorna. Så hade hänglåset släppt på den där sidan. Men så låg den. Som tur var så fick jag syn på den och innan, och han bromsade ner. Kom i ganska hög fart här. Göran Palm, han är bara en knapp kilometer kvar innan han når fram till G4S byggnad. Ja, det är en byggnad som man ser om man kommer att se miljöden söderifrån och stänger ut folken som är jättemånga. Vi har utredaren Hans Knutsen Öj igen. Det är en stor snurrande reklamgrej där som det står G4S på, så den ser man tydligt och klart. Utan det är ju så att den här som man ser sen.
På bilder från övervakningskameror ser man tydligt hur rånarna tar sig ur helikoptern och börjar lasta av utrustningen på taket nära det pyramidformade glasfönstret. Ja, de släpper av de som ska vara med om rånet. Man klipper bort de stegar som man har med sig, som man har fäst med helikoptern så redan. Med bultband. Eu pus în care rog. Pe drumul, de această dată cu... Ecco che data posto in un asteroide che...